Hej, välkommen till en ny video. I naturens vidsträckta och förundliga värld finns otaliga djur som fängslar våra hjärtan med sin omotståndliga charm. I denna oas av gullighet finns det djur som trots sitt oskyldiga utseende kan utgöra ett dödligt hot. Idag ska vi visa dig 20 söta djur som är livsfarliga. Är du ny på den här kanalen, se till att du prenumererar med notifikationsklockan på. Innan vi börjar, ge oss en stor tumme upp. Nummer 20. Slow Loris är en varelse som ser ut att ha kommit direkt från en tecknad film, är en mästare på att lura folk. Med sina stora, förtrollande ögon och mjuka, fluffiga päls skulle man kunna tro att denna lilla varelse är något än en kramgod vän. Men utseendet kan bedra. Den är ett av de få giftiga däggdjuren i världen och bär på en dödlig hemlighet. Under de stilla nätterna i Sydostasien där den har sitt hem ger sig denna nattaktiva varelse ut. Dess långsamhet är en förklädnad och med överraskande smidighet jagar den. Men vad är det som gör detta söta djur så dödligt? I armbågen finns en körtel som producerar ett gift. När den känner sig hotad slickar den på giftet, blandar det med sin saliv och avger ett giftigt bett. Bettet kan orsaka allvarliga allergiska reaktioner och till och med anafylaktisk chock. Denna dödliga försvarsstrategi är en sällsynthet i djurriket, vilket gör den söta varelsen både fruktad och respekterad av andra varelser i dess livsmiljö. Tyvärr har handeln med exotiska husdjur inte visat samma respekt. Djurens omotståndliga sötma har lett till att de fångas i nocells, ofta efter en grym procedur där deras gifttänder avlägsnas utan bedövning. Detta djur är en tyst mördare i ett sött paket och påminner oss att saker och ting i naturen sällan är som det verkar. Nummer 19. Solbjörnen. Även känd som den malaysiska honungsbjörnen är den minsta medlemmen i björnfamiljen. Med sitt söta utseende, korta päls och nyfikna uttryck kan man tro att den här björnen är mer intresserad av att leka än något annat. Men låt dig inte luras av dess oskyldiga utseende. Denna björn är en formidabel jägare med en överraskande aggressiv sida. Dessa björnar lever i de tropiska skogarna i Sydostasien. De är utmärkta klättrare och tillbringar mycket tid i träd på jakt efter föda. Deras kost består av insekter, frukt och honung, men de är också kända för att effektivt använda sina vassa klor och tänder när de fångar större byten. Det som gör denna björn farlig är inte bara dess förmåga att orsaka skada med sina klor, utan också dess oförutsägbara temperament. Även om det vanligtvis är solitär och undviker mänsklig kontakt kan det bli extremt aggressiva när de känner sig hotade. Särskilt mödrar som skyddar sina ungar. Deras kraftfulla käkar kan orsaka allvarliga skador vilket gör dem till en risk för både människor och andra djur i deras revir. Tyvärr hotas deras livsmiljö av skogsskövling och illegal handel med vilda djur. Vilket gör att de kommer i allt större kontakt med människor, en situation som kan vara farlig för båda partner. Nummer 18. Fossa, det största rovdjuret på ön Madagaskar, liknar både en katt och en hund. Detta unika djur, med sin smala kropp, långa svans och kattlika elegans, är en effektiv jägare. Ökänd för sin snabbhet och smidighet, även om det ser gosiga ut, är det allt annat än det. Dessa djur är solitära jägare och är kända för att fånga ett brett spektrum av byten, inklusive fåglar, reptiler och till och med lemurer, en primatart som inte finns någon annanstans i världen. Det som gör denna varelse särskilt farlig är dess jaktstrategi. De använder sin långa svans för att balansera när de navigerar genom träden, vilket gör att de kan attackera från praktiskt taget alla vinklar. Även om attacker mot människor är sällsynta kan de vara ganska aggressiva när de utmanas eller trängs in i ett hörn. Deras vassa tänder och klor i kombination med deras imponerande hoppförmåga gör dem till ett djur som du helst inte vill stöta på när du vandrar i skogen. Det är också en viktig del av ekosystemet på Madagaskar, men är sårbara för habitatförlust och måste skyddas för att säkerställa deras fortsatta välmående. Nummer 17. Hornugglan är en majestätisk nattaktiv rovfågel som är känd för sin imponerande fjädertofsar som liknar öron och sina djupa genomträngande ögon. Deras intensiva blick och tysta flykt har något magiskt över sig, men bakom det lugna utseendet döljer sig en livsfarlig jägare. Dessa ugglor är utrustade med några av de starkaste klorna i fågelvärlden, vilket gör att de kan greppa och hålla fast byten som är mycket tyngre än de själva. Deras jaktteknik är ett under av precision och timing. De flyger tyst för att överraska sitt byte och slår till med dödlig precision.
Dessa öglor kan vara extremt revirhävdande, särskilt under häckningssäsongen. Det har rapporterats fall där de attackerat människor som vågat sig nära deras bon, vilket resulterar i allvarliga skador från deras kraftfulla klor. Nummer 16. Honungsgrävlingen är en otroligt tålig varelse som lever i vildmarken i Afrika, Sydvästasien och den indiska subkontinenten. Trots sin blygsamma storlek är detta djur känt för sin oräddhet och är ett av de mest formidabla rovdjuren i sin livsmiljö. Det som utmärker denna lilla varelse är inte bara dess aggressiva natur utan också dess otroliga problemlösningsförmåga som ofta ses när det letar efter föda. Dessa smarta varelser använder verktyg och kan till och med samarbeta med andra arter. En av de mest anmärkningsvärda egenskaperna hos denna varelse är dess nästan ogenomträngliga hud som skyddar den från typiska rovdjursattacker och till och med olika typer av gift. Det är denna motståndskraft mot gift som gör det möjligt för dem att jaga och konsumera några av världens giftigaste ormar. Det har en unik ämnomsättning som gör att det kan bryta ner och motstå gifter som skulle vara dödliga för andra djur. Men det är inte bara den fysiska motståndskraften som gör djuret så imponerande. Det är också deras kämparanda. Det är kända för sin förmåga att avvärja rovdjur som är mycket, mycket större än de själva, inklusive lejon. Och de kämpar ofta till döds när de utmanas. Nummer 15. Korallormens dolda värld är en värld som är både fascinerande och skrämmande. Dessa färgglada ormar finns i de södra regionerna i USA och andra delar av världen. Och det är en av de mest giftiga ormarna på kontinenten. Deras färgglada utseende är lockande men fungerar som en varning för det fara det kan utgöra. Det lever vanligtvis dolda liv långt borta från människor djupt inne i skogen eller avlägsna områden. De är tillbakadragna och undviker konfrontationer, men om det provoceras eller störs av misstag kan det bita och avge ett potent gift. Detta gift är särskilt farligt eftersom det påverkar nervsystemen, vilket leder till förlamning och till och med dödsfall om det inte behandlas omedelbart. Det som verkligen är skrämmande med denna orm är inte bara dess förmåga att avge ett dödligt gift utan också hur den ofta går obemärkt förbi på grund av sitt tillbakadragna beteende. Detta innebär att någon lätt kan trampa på ormen utan att inse det förrän det är för sent. Även om de inte är aggressiva är det viktigt att hålla avstånd och visa respekt för dessa vackra men dödliga varelser. Nummer 14. Jättemyrsloken är ett extraordinärt djur med sin långa nos, kraftfulla framben och unika kost av myror och termiter. Dessa djur som finns på gräsmarker och regnskogar i Central- och Sydamerika är i allmänhet fredliga och solitära. Men när de utmanas eller om de känner att deras ungar är i fara kan de överraskande nog attackera. Även om de saknar tänder använder de sin långa, klibbiga tunga för att äta tusentals myror och termiter varje dag. Deras förmåga att försvara sig gör dem mycket, mycket farliga. När de hotas kan de ställa sig på bakbenen och slå med sina kraftiga klor som kan orsaka allvarliga skador på både djur och människor. Det har till och med förekommit rapporter om att de avskräckt jaguarer och andra stora rovdjur. Även om attacker mot människor är sällsynta är det viktigt att behandla dessa djur med respekt och ge dem sitt utrymme. Nummer 13. Näbbdjuret med sin karaktäristiska näbb och sina simfötter är ett av de mest ovanliga djuren i världen. Dessa äggläggande däggdjur kommer ursprungligen från Australien där de lever i floder och sötvattensområden. De kan verka söta och ofarliga, men näbbdjurshanar har ett dolt vapen, en giftig sporre på bakbenen. Under parningssäsongen blir näbbdjurshanar särskilt revirhävdande och aggressiva. Sporren som är kopplad till en giftkörtel används för att avskräcka rivaler och på självförsvar. Även om giftet sällan är dödligt för människor orsakar extrem smärta som kan vara resistent mot traditionell smärtlindring. Intressant nog ökar giftnivån under parningssäsongen, vilket tyder på att det främst används för strid mellan konkurrenter. Nummer 12. Gila-monstret är en av de två enda giftiga ödlorna i världen, direkt hämtad från ett förhistoriskt landskap med sin tjocka, fjälliga hud
och livfulla svartrosa mönster utstrålar denna ödla en primitiv skönhet. Det finns i öknarna i USA och Mexiko där det tillbringar en stor del av sin tid under jord. Även om det kan verka långsamma och tröga har gila ödlor ett potent nervgift som det avger genom sin saliv när det biter. Det behöver inte tugga eller skära. Det tar helt enkelt tag och låter giftet göra sitt jobb. För människor är giftet sällan dödligt, men det orsakar extrem smärta och kan leda till andningsproblem och hypotoni. Gila monster tillbringar större delen av sin tid ensamma och är inte aggressiva om det inte provoceras. Deras gift är främst avsett för jakt och självförsvar. Trots sitt skrämmande rykte spelar det en viktig roll i sitt ekosystem. Och ny forskning har visat att deras gift har potential för medicinsk användning hos människor. Nummer 11. Larverna av sydlig flanellmal, ofta kallade pusslarver, är små varelser som döljer en stor överraskning. Och den har långa hårstrån som liknar pälsen på en persisk katt. Det finns i delar av Mexiko och USA, och även om det kan se fluffiga mjuka ut är deras håriga kroppar täckta av giftiga taggar. Dessa taggar, som är dolda under pälsen, är kopplade till giftkörtlar. Vid beröring bryts taggarna av och släpper ut giftet som orsakar intensiv smärta, svullnad, illamående och ibland andningsproblem eller anafylaktisk chock. Smärtan beskrivs ofta som värre än vid bistick, manetstick eller till och med ormbett. Larverna använder sitt gift som en försvarsmekanism och reaktionens svårighetsgrad kan variera beroende på individen. Trots sin farliga natur spelar det en avgörande roll i naturlig vegetationskontroll och fungerar som en matkälla för andra djur. Nummer 10. Knölsvanar, kända för sin graciösa utseende och långa böjda halsar, är en symbol för kärlek och trohet. Bakom deras eleganta yttre döljer sig dock en överraskande aggressiv och territoriell natur. Dessa fåglar, som ursprungligen kommer från Eurasien och nu finns i många delar av världen, är mycket beskyddande av sina bon och avkommor. Under häckningssäsongen kan de bli utomordentligt aggressiva. De är kända för att använda sina kraftfulla vingar för att slå inkräktare, med tillräckligt kraft för att bryta ben. De tvekar inte heller att attackera människor, hundar och andra djur som kommer för nära deras revir. Även om attacker mot människor är sällsynta kan det orsaka allvarliga skador, och det har till och med förekommit fall av drunkning till följd av deras attacker. Nummer 9. Cassowaries, som ofta kallas världens farligaste fåglar, är verkligen unika varelser. Dessa förhistoriskt utseende fåglar finns i regnskogarna i nordöstra Australien och Nya Guinea. Med sina livfulla blå och lila fjädrar och slående kaskad på huvudet är det ett under att skåda. Det som gör dessa fåglar så farliga är inte bara deras storlek, utan även deras kraftfulla ben och vassa klor. De kan bli upp till 1,83 meter långa och väga upp till 60 kilo. Deras farligaste vapen är deras klon på deras inre tå, som kan bli upp till 12 cm lång och kan orsaka allvarliga, om inte dödliga, skador. Dessa fåglar vanligtvis skygga och undviker människor, men när de känner sig hotade, särskilt när det gäller deras bon eller ungar, kan de bli otroligt aggressiva. Det har förekommit fall där de har attackerat människor, vanligtvis för att deras utrymme har inkräktats på. Dessa majestätiska fåglar är anmärkningsvärda, inte bara för sitt utseende och sin styrka, utan också för sin roll i ekosystemet. Det hjälper till att sprida frön i hela sin livsmiljö, vilket bidrar till regnskogens tillväxt. Som med många vilda djur är den bästa policyn att respektera dessa fåglar och hålla ett säkert avstånd. Nummer 8. Giftpilsgrodan är en liten men anmärkningsvärd varelse, känd för sin livfulla färger och dödliga gift. Dessa små amfibier finns i de tropiska regnskogarna i Central- och Sydamerika. Deras namn, som kommer från ursprungsbefolkningen som brukade doppa sina pilspetsar i grodans gift för att jaga. Även om det kan se vackra ut, är det en av de giftigaste varelserna på jorden. Huden på vissa arter innehåller tillräckligt med gift för att döda 10 vuxna män. Detta neurotoxin, som kallas batraktoxin, stör nervsignalerna till musklerna, vilket leder till förlamning och i slutändan döden. Det fascinerande är att dessa grodor inte själva producerar sitt gift. Det kommer från deras kost av myror, skalbaggar och termiter. I fångenskap utan tillgång till denna kost förlorar de sin toxicitet.
Deras ljusa färg fungerar som en varningssignal för rovdjur, ett fenomen som kallas aposematism. Trots sin farliga natur har grodorna inga aggressiva tendenser och utgör bara ett hot om det intas eller gnids in i huden. Det spelar en viktig roll i sitt ekosystem och hjälper till att kontrollera insektspopulationer och är en viktig del av inhemsk folklor och medicinsk historia. Nummer 7. Den tasmanska djävulen är ett unikt djur som hör hemma på ön Tasmanien i Australien. Dessa nattaktiva varelser är det största köttätande pungdjuren i världen. Det har ett distinkt svart utseende, ett gällt skrik och kraftfulla käkar som kan krossa ben. Även om deras namn och rykte kan vara skrämmande är det i allmänhet skygga och undviker människor. Det blir dock mycket aggressiva när de känner sig hotade eller konkurrerar om föda. Deras kraftiga käkar och vassa tänder kan orsaka allvarliga skador. Ett av de största hoten mot dessa djur är en smittsam form av ansiktscancer som drastiskt har minskat deras antal. Detta har lett till omfattande bevarande insatser för att skydda denna fascinerande art. Trots sitt ibland skrämmande beteende spelar det en avgörande roll i sitt ekosystem. Det hjälper till att kontrollera populationen av bytesdjur och städa upp kadaver, vilket hjälper till att förhindra spridning av sjukdomar. Deras närvaro i australisk folklor och populär kultur är ett bevis på deras unika natur och vikten av att bevara dessa varelser. Nummer 6. Leopardsälen som finns i Antarktisk iskalla vatten är ett formidabelt rovdjur som är känt för sin snabbhet, smidighet och sina vassa rovdjurständer. Den är den näst största sälarten i Antarktis och en av de mest aggressiva. Deras föda består av pingviner, mindre sälar och krill. Det som gör leopardsälen så farlig är deras jaktbeteende. De är kända för att leka med sitt byte innan de äter det. Ett beteende som kan vara särskilt störande att observera. De har få naturliga rovdjur, vilket placerar dem nära toppen av näringskedjan i sin miljö. Även om attacken mot människor är sällsynt har det förekommit några dokumenterade fall, ofta med forskare eller turister i Antarktis inblandade. Under parningssäsongen ger hararna ifrån sig höga rytmiska läten som kan pågå i timmar, som sannolikt är avsedda att locka till sig partners och markera revir. Dessa sälar tjänar som en påminnelse om naturens hårda verklighet och behovet av respekt för det vilda djur vi kan stöta på. Nummer 5. Järvar, även om de är små jämfört med andra rovdjur, är otroligt motståndskraftiga och kända för sin fantastiska styrka och mod. Dessa ensamma varelser lever i avlägsna skogar och tundror på norra halvklotet från Skandinavien till Ryssland och Nordamerika. Trots sin ringa storlek har järven fått rykte om att sig vara ett av de mest formidabla rovdjuren i sitt revir. De är exceptionellt territoriella och kommer att aggressivt konfrontera alla inkräktare, inklusive björnar och vargar, ofta djur som är mycket större än de själva. Deras kraftfulla käkar, vassa klor och förmåga att motstå extrem kyla gör dem till en verklig kraft i vildmarken. Järvar är också opportunistiska ätare och överlever genom en blandning av jakt och asätande. Dessutom är de kända för sin förmåga att känna lukten av mat på långa avstånd. De spelar en avgörande roll i sitt ekosystem genom att hjälpa till att städa upp döda djur, vilket hjälper till att kontrollera sjukdomar. Normalt undviker de människor, men det finns en risk för konfrontation om de känner sig hotade eller om deras födokälla är i fara. Deras oräddhet och beslutsamhet tjänar som en påminnelse om att storlek inte alltid är en indikator på styrka i den naturliga världen. Nummer 4. Blåsfisken som lever i tropiska och subtropiska hav kan lätt lura någon med sin runda, knubbiga kropp och oskyldiga utseende. Denna fisk är dock känd för att ha en av de dödligaste försvarsmekanismerna i djurriket. Den påträffas ofta i de varma kustvattnen i Atlanten, Stilla havet och Indiska oceanen. Fisken har den unika förmågan att blåsa upp sig när den hotas genom att svälja vatten eller luft, vilket gör att den ökar i storlek och blir svår för rovdjur att svälja eller ens närma sig. Det uppblåsbara försvaret är dock inte fiskens enda vapen, utan det är dess kemiska försvar som är det farligaste. I fiskens vävnader gömmer sig tetrodotoxin, ett potent nervgift som uppskattas vara 1200 gånger giftigare än cyanid. Den innehåller tillräckligt med tetrodotoxin för att döda 30 vuxna människor. Det finns inget känt motgift, vilket gör att ett möte med denna fisk är potentiellt dödligt.
Symptomen efter intag kan variera från en stickande känsla till förlamning och i allvarliga fall dödsfall. Trots sin dödliga natur betraktas fisken som en delikatess i vissa kulturer, särskilt i Japan där den är känd som fugu. Endast välutbildade och certifierade kockar får tillaga fugu, vilket innebär att de giftiga delarna avlägsnas noggrant för att ge en säker middagsupplevelse. Nummer 3. Med sina stora runda ögon, mjuka päls och lilla storlek kan Kinkajou lätt misstas för att vara ett gosedjur eller ett oskyldigt husdjur. Dess bedårande utseende som ofta liknas vid en korsning mellan apa och en tvättbjörn har fångat uppmärksamheten hos många djurentusiaster. Men bakom dess söta yttre döljer sig ett vilt djur med oförutsägbart beteende. Kinkajou kommer ursprungligen från regnskogarna i Central- och Sydamerika och lever främst i trädtopparna där de navigerar genom tät vegetation och smidighet. Det är nattaktiva varelser som främst ger sig ut på natten för att leta efter föda. Ibland äter det även insekter och mindre djur. Även om det ofta hålls som exotiska husdjur är det inte tama utan har kvar sina vilda instinkter. En anledning till att det kan vara farliga är deras starka och smidiga käkar som kan ge kraftiga bett. När de känner sig hotade eller provocerade kan de bli aggressiva och utdela ett smärtsamt bett som kan leda till allvarliga infektioner. Dessutom har de på senare år identifierats som potentiella bärare av tvättbjörnens rundmask, vilket är en parasit som kan vara dödlig för människor om de får sig i den. Det är viktigt att komma ihåg att vilda djur förblir vilda djur och att hålla exotiska husdjur är ofta komplicerat och riskabelt. Nummer 2. Dingo, som kännetecknas av sin smala gyllene päls och skarpa, genomträngande ögon, fångar utan ansträngning hjärtat hos dem som möter dem. Dess attraktiva estetik liknar den hos en domesticerad hund och kan lura många att tro att det är en mild varelse som är lämplig för sällskap. Dingo dock i själva verket farliga vilda djur. De är endemiska i Australien och lever i en mängd olika terränger, från öknar till frodiga buskmarker vid kusten. Historiskt sett tror man att de anlände till den australiska kontinenten för cirka 4000 år sedan, och sedan dess har det etablerat sig som ett av de främsta rovdjuren. Till skillnad från domesticerade hundar har dingon behållit sina ursprungliga instinkter. De är opportunistiska köttätare som livnär sig på en rad olika djur, från små gnagare till större byten som kängurur. Dingons rykte som en farlig varelse härrör främst från dess interaktioner med människor. I takt med att mänskliga bosättningar växer har möten mellan dingos och människor ökat, vilket ibland leder till konflikter. Dingon skyddar sitt revir och kan betrakta människor, särskilt mindre barn, som hot eller byte. Det har förekommit incidenter där dingos har attackerat människor, vilket ytterligare förstärker djurets farliga rykte. Dingos utgör dessutom ett betydande hot mot boskap för jordbrukare. Nummer 1. Vid första anblicken ser den blåringade bläckfisken ut att vara en vision direkt ur en livlig dröm eller en tecknad film. Med sin stora storlek och sina bländande ringar kan det verka som om den är avsedd att pryda naturen snarare än att vara fruktad. Men bakom dess fascinerande utseende döljer sig ett av de mest potenta gifter som finns i djurriket. Denna bläckfisk härstammar från Stilla havet och Indiska oceanen och håller till i grunda tidsvattenbassänger och korallrev i Australien, Japan och andra delar av västra Stilla havet. Den är bara 12-20 cm stor men använder kamouflage för att ofta gömma sig i sprickor eller bland skräp. Det är bara när den hotas som den visar sina ikoniska ljusblåa ringar. En tydlig varning för potentiella rovdjur. Det är lätt att charmas av dess skönhet, men faran ligger i dess gift, ett potent neurotoxin, som ofta kallas tetrodotoxin. Ett enda bett från denna varelse kan förlama en människa inom några minuter. Giftet är till och med tillräckligt starkt för att döda flera personer, och oroväckande nog finns det ingen känt motgift. Har du någonsin stött på ett djur som var farligt? Låt mig veta i kommentarerna. Om du gillade videon, ge den en stor tumme upp. Om du vill se fler videor som vi har gjort kan du klicka på en på skärmen eller ta en titt på kanalen. Tack för att du tittade och vi ses nästa gång.